Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er den här veckan. Med mig är det bra och jag är supertaggad och glad för det här avsnittet. För det är en fortsättning på en spännande historia. Och vet ni vem jag har med mig idag? Jag ska presentera hon alldeles strax för er. Och det är Karla. Hej Karla och välkommen! Hej José, tack så mycket. Allt bra med dig? Ja, det är bara fint, tack. Härligt, härligt. Du, jag kan berätta, eller jag har ju redan berättat det, men jag berättar så lyssnarna hör. Det här, din historia, din livshistoria har haft väldigt bra respons. Folk tycker att det är väldigt intressant och de har bara, när kommer nästa? Så att du vet. Vad kul. Ja, så att vi är taggade. Så att, ska vi köra igång kanske? Ja, absolut. Förresten, en liten grej. Ni som är Luleåbor, glöm inte att åka på golfhängen. Lira lite minigolf, käka goda burgare och testa chilensk completo. Det är en hotdog, kan man säga. Ja. Så att nu fick ni lite reklam där också. Ja, tack. Det är bra, varsågod. Ja. Nej, men vi pratade ju sist när vi höll på där. Du berättade ju om tiden i Chile och sånt där. Och jag tror att vi började närma oss tiden när du skulle ut från Chile. Med barnen och sånt där. Och det många har skrivit och sagt till mig om att de fattar inte att det var så dyrt att betala sjukhusräkning. Ja, men det är verkligheten, tyvärr. Ja. Det är ju så det är. Och jag sa ju att vi ska vara glada att vi har det så som vi har det i Sverige. Jo, och det är någonting som jag har sagt till många sedan jag kom tillbaka. Att klaga inte så mycket, ta vara på det ni har. Ja. För att alla har det inte så. Nej, och var rädd om det och kämpa och slåss med allt ni kan för att det inte ska ändras. För vi börjar redan nu se förändringar. Ja, absolut. Och stora klasskillnader. Och det börjar likna mer och mer det här amerikaniserade systemet. Det är ju det de vill alltså. Jo, men det är ju. Vi ska inte gå in på politik och sånt, men tyvärr så är det just när det styrs av höger så är det oftast att det blir så här, och det är ju deras utgångspunkt att göra de rika rikare och de fattigare fattigare. Jo. Tyvärr. Så är det. Så är det, men det är en annan femma det. Nu vill jag veta, hur fan tog du det ut från, grävde du det ut från Chile eller genom Anderna eller någonting? Nej, skämt åsido. Hur var det alltså? För det var ju väldigt hemskt och väldigt så här svårt bara att få kämpa för att få ut sitt barn från sjukhuset. Så jag kan tänka mig, hur var det att få ut dem från landet? Ja, alltså det gick ju, till slut gick det ju. Ja. Men för att komma dit så var det en ganska lång väg. För som jag berättade tidigare så var det ju ingen myndighet som ville hjälpa, utan alla menade det ju som att men det är du som har valt och flytta tillbaka. Okej. Så då skulle du ha vad heter det, tänkt på det innan. Alltså hur tar du dig sen tillbaka hem? Medan jag liksom försökte förklara att min tanke var ju inte, när jag åkte, var ju inte att komma tillbaka. Alltså det var ju, där och då tänkte vi bara på fly. Ja. Så inte tänkte jag ju framtiden, okej, om inte vet jag, 5-6 år ska jag åka tillbaka till Sverige, utan det var ju som, nu sticker jag härifrån och så blir det vad det blir. Ja, så alltså sticker från Chile? Eller från nej, Sverige? Från Sverige. Från Sverige. Så sen när jag var tvungen att komma tillbaka, då var det som så här, men inte har jag ju planerat det här, jag vet ju inte. Alltså. Nej, och det var ju myndigheterna som rådde dig att lämna landet precis. Också. Så att, för de kunde inte erbjuda dig den skydd du egentligen behövde. Exakt, så till slut var det som att jag lyckades ju som sagt få ihop pengar och jag lyckades få ihop alla papper och allting för att komma ut ur landet. Så då åkte vi tillbaks till Sverige. Men jag hade ju ingen lägenhet. Jag hade ju inget jobb här. Så när jag kom så fick jag som tur var bo hos min bror. Ja. Han tog emot mig och barnen. Men min väska, den försvann ju
i Frankrike. Så jag fick den efter en månad. Okej. Och jag kom i september, så att du kan ju tänka dig, det börjar bli kallt och det börjar Ja. liksom, ja. Så barnen var ju tvungna att börja skola och dagis och sådär. Så jag hade ju inga kläder. Okej. Och jag hade ju inga pengar heller. Nej, det förstår jag. Så jag gick till SOS. Ja. Och svaret jag får av SOS, det var liksom att, ja men, du skulle ha planerat din hemresa. Att vi kan inte hjälpa dig. Jag menar så herregud. Det är ju, man kan ju inte planera saker om man är på flykt. Ja, och det var det jag försökte förklara, men det var som, nej. Så att jag bara, men mina barn har ju som inga kläder. Ja, men det skulle du ha tänkt på. Ja, dina barn är ju svenskar. Ja. De är Och födda även i Sverige. jag. Och du Ja. är ju också, Ja. fast om man säger så här, alltså missförstå mig inte, men de är födda i Sverige. Mm. De är födda på svensk sjukhus, svensk mark. Mm. Du är född i Chile, men du är svensk medborgare. Ja. Så att du är också svensk, men jag tänker på det här att barnen är ju svenskar enligt lag. Ja. Det är du också, men alltså förstår du min punkt? Där? Jo. Så att behandlar vi svenska barn på så sätt, hur kan vi behandla barn som inte klassas som svenskar då? Alltså, förstår du hur jag menar? Jo. Nej, men som sagt, jag fick inget, utan jag fick ju lösa det. Alltså, som tur var, som sagt, så fick jag ju stöttning av min familj. För både min pappa och min bror fick ju, försörja mig och barnen i princip. Öppna börsen lite. Tills jag hittade liksom jobb. Men jag tror att familjen gör det mer än gärna i en sån situation. Ja, absolut. Eller överlag. För vi som är från Chile eller ett annat land eller något sånt där. Vi har ju det här familjen. Finns ju alltid där. Det finns ju i Sverige också, men jag har ju märkt beroende på vilken familj det är. Jo. Så har de inte den stöden allt, utan de är lite mer så här kalla till sitt. Klara dig själv. Ja. Ja. Nej, men så är det. Så att, och sen tänkte ju jag att, jag var ju så ganska beredd på att ta fighten när jag väl kom hit. Att, okej, nu väntar en rättegång och liksom, vad kommer hända? Rättegång? Ja, för kidnappning och, alltså vårdnadstvisten. Du var anmäld för kidnappning? Jo, jag var anmäld för kidnappning. Okej, då hänger jag med. Du vet, vi har ju pratat ganska mycket för att det blir lite så, vänta, rättegång där, rättegång här. Man blir lite så förvirrad. Ja. Så att, men det jag vill veta, Karla, egentligen, vad hände i Chile för att, hur gjorde du? Vad fick du göra? Vilka fick du gå till för att få ut barnen? För jag vet att när det var i hans namn så ville de inte låta dem åka. Nej, alltså jag fick om vi hoppar lite där. Ja, jag fick ju beställa tid hos en domare, alltså familjerättsdomare. Ja. Och så fick jag som i princip göra en kort rättegång där jag fick liksom förklara varför jag var tvungen att åka tillbaka. Ja. Och där visade jag ju alla papper jag hade fått från Sverige, liksom att jag har en rättegång på gång i Sverige på grund av vårdnadstvist och jag måste resa med barnen. För att hennes första svar var ju att varför reser du inte själv? Ja. Så att alltså, rättegången är ju om barnen så att de måste följa med. Ja. Så då fick jag det faktiskt. Du fick det? Ja, men då var det ju som sagt 6 månader. Okej. Men satt de något problem eller fick du sticka till några pengar? Nej, absolut inte. Nej. Utan det räckte med det jag hade. Alltså det var nog mycket. Och som sagt, som jag berättade tidigare, min syrra hon jobbade ju med advokater och det. Hon var ju juristassistent. Så att hon hjälpte mig ganska mycket och liksom att det är det här du ska ha med dig. Och det tror jag nog var väldigt bra och väldigt tur att hon jobbade med det. Just det hon jobbade med. Jo. Och då hade hon ju en av hennes klasskompis som hade studerat samma sak. Han jobbade ju som i familjerätten. Ja. Så att han kände mig också. Vi hade ju som hängt ett tag. Ja. Så att han sa ju också det att det här kommer gå skitbra. Liksom att det... Men fan vad bra. Ja, nej, men då har vi fått lite klarhet i just den biten. Då, att det vart en rättegång och att du inte bara tog barnen och stack. Nej. Så att det inte blir att du anmäld där för kidnappning också typ. Ja, nej. Det hade varit fett jobbigt tror jag. Jo.
Så när jag kom till Sverige då får jag kontaktade den här gode mannen som jag berättade som jag hade fått från staten. Han var i Boden. Jag tror att det var det sämsta jag har träffat på. Han i princip, alltså jag kom ju med hela historien och sa liksom att jag har ensam vårdnad, att jag vill fortsätta så. Mm. Men det slutade med att efter rättegången då hade jag tappat halva vårdnaden och pappan fick rätten att träffa barnen varannan helg. Det klaffar ju lite konstigt i mina öron kan jag säga, eftersom så pass mycket han har gjort och så pass mycket så som han har varit. Mm. Varför ska då den här gode man som ska hjälpa dig och det se till att du inte får behålla hela vårdnaden? Nej, jag blev i princip som tvingad för att då jag insåg ganska snart i rättegången att det här är ingenting att ha utan jag måste liksom prata för mig själv. Ja. Så att jag började prata för mig själv och så började jag som streta emot att jag tänker inte ge halva vårdnaden. Att vill han börja träffa dem visst, men alltså vårdnaden är min. Mm. Och då sa ju de sen till slut, eftersom det höll på att dra ut på det, att antingen så ger du, alltså du går med på det, eller så tar vi beslutet om att vi tar halva vårdnaden. Så jag hade ju som ändå ingen val. Så jag sa, men okej. Alltså det är lite grann att sätta kniven mot strupen. Ja, precis. För enligt allt det här med barnkonventionen och alla sociala regler som finns så ska man se till barnens bästa. Ja, men det var ju det de sa hela tiden. Och det barnen har det tryggast. Och jag tror inte att de har det tryggt med en pappa som han var. Nej, de menade ju som att barnen har ju rätt att få träffa sin pappa. Det är en jävla skillnad på att ha rätt att träffa sin pappa och att han ska ha ansvaret för barnen. Det är han kan knappt ta ansvar för sig själv. Nej, och då gick ju jag mot det här med att han kan ju inte ha, för han skulle ju ha dem, alltså hälften. Okej, så ska ni skicka dem då en vecka till Chile, en vecka till Sverige då? Nej, men alltså han var ju här. Han var här, okej. Ja, han stannade ju, han åkte ju aldrig tillbaka. Okej. Så då var det som att han skulle ha dem halva tiden. Och då gick ju jag på det här med att han bor ju bara i en etta. Att ett barn behöver ju minst ett eget rum. Ja, var de 2 barn? Ja. Ja. Då ska du ha minst en 2, alltså minst. Och då skrev ju han på ett avtal att han skulle ju söka en större lägenhet för att han så som han var så målade han ju upp att liksom det var ju så synd om han, det var jag som hade gjort allting fel och han försökte ju verkligen och han hade ju ett konto med sparade pengar åt barnen och det som som att han skulle använda på barnen och allting. Han hade sängar till barnen och allting och de hade saker hos honom och det var så här jättefin historia. Okej, men har han fått bevisa allt det här och lägga fram konkreta bevis, svart på vitt? Här har ni, jag har sparkonto, jag har det här. Nej, så det är ju bara bullshit. Ja, då gick han ju på mig att, vad har du? Du har ju nyss kommit, du har ju inte ens jobb. Men du har en familj här. Och vart bor du? Och då sa han, men jag bor hos min bror nu. Ja, men då kan du inte liksom gå på mig att jag bor i en etta. Jag bara, men min bror bor i en 4. Och jag menar, vi har ett eget rum. Alltså jag och barnen. Det är ju inte som att vi bor på varandra. Nej, det är skillnad på en 4 och en 1. Ja, precis. De har ju liksom plats att röra sig och sådär. Hur som helst så då fick han ju det och då sa de att men han ska börja träffa dem och då satte jag också stopp och sa att de känner ju inte han. De kan inte börja vara hos han bara sådär från ingenstans. Alltså de måste ju lära känna varandra. Alltså barnen vet ju inte ens att han existerar. För att de var ju så pass små när vi åkte så att jag sa ju aldrig, alltså jag pratade ju aldrig om han varken ont eller
gott. Det var som att du ignorerade han. Jo, så att de frågar ju aldrig heller, varför har inte vi en pappa eller någonting? Och det tolkar ju jag som att de fick allt de behövde av mig, så att de saknade inte den där pappabilden. Nej, av dig och de runt omkring familjen. Ja, du hade precis. din bror, du hade din pappa, du hade ju vänner också. Ja. Och för jag vet ju hur stor familj du har och hur många du känner och sånt där. Och jag tror att när det kommer till en sån här grej, då hjälper de flesta till. Ja. Mer eller mindre. Sen ska vi ju säga att det finns ju alltid en baksida av vissa. Men familjen är ju de finns ju alltid där, och jag vet din mamma och din pappa, de är ju liksom, de skulle kunna gå över lik. Jo, även mina syskon, så att det var ju som så här, de hade ju inte det, så jag sa att först måste ju jag få tid att berätta för dem att nu från ingenstans så har ni en pappa. Förbereda dem. Ja, och ni ska liksom börja träffa han och ni ska börja vara hos han. Sen är ju frågan hur de reagerar på det, för att jag menar, de känner ju inte han. Nej, om de vill ens. Ja. För det måste man också tänka på. Och det är ju det som är liksom, oftast tycker jag att de här utredningarna som görs av de här så kallade socialsekreterare och andra instanser, det är ju socialsekreterare, ibland är det någon psykolog och ibland är det någon annan slags utredare, någon beteendevetare eller vad de nu kallas för. Så vet jag att har de bestämt sig för någonting så är det de kör på oftast. Och jag kan säga det av egen erfarenhet, för jag är väldigt insatt i det. Jag ska inte gå in på det i podden, och det är för jag har fått lite skit för det tidigare faktiskt, att jag har nämnt om det. Och det är liksom, jag tycker att det är fel, för jag ska kunna prata om det om jag tycker att det är fel. Men man ska ju alltid gå på en linje. Sen finns det ju vissa som gör ett jättefint jobb. Men de varit så pass underbemannade som de säger. Men det är nog inte det som är fallet riktigt. Jo, men här blev det som aldrig någon utredning, utan det var ju domaren rakt av som bestämde att okej, de ska vara hos han de här dagarna varannan vecka typ. Och hon skrev på det, och det var liksom det som skulle följas, och då skrev hon bara att till att börja med så ska vi följa mammans råd, att det ska vara liksom successivt tills vi kommer dit vi ska, och sen ska det liksom vara så tills vi kommer överens om något nytt. Men där pratades ju aldrig om till exempel lov eller julafton eller sådana saker, utan det var som bara de dagarna som det var sagt. Ja. Så att om jul hamnade en annan dag så var det ju inte, alltså då var det ju mina dagar oavsett. Utan då var det inte det här, men vi kör varannan. Nej. Så då började vi ju med det. Så jag kom ju hem den dagen och så tog jag barnen och så började jag berätta lite försiktigt att ni har en pappa och ni ska börja träffa han för att det är bestämt så. Ja. Det jag även sa till domare, det var ju att jag kan inte tillåta att han är själv med dem på grund av allt han har gjort mot mig. Och det svaret jag fick var ju, men det är mot dig, inte mot barnen. Jag menar, så är de helt tappade. Det är alltså, ursäkta, men om man har varit och visat och betett sig på ett sätt mot dig, vad är det som säger att han inte gör samma sak mot barnen? Så då fick jag ju, då sa jag, kan inte någon få vara med då? Ja, bevakade besök. Nej, vi kan inte göra så, för att det finns ingenting att gå på. Så att om du vill bevaka det så får du jättegärna göra det. Okej, det finns ingenting att gå på. Alltså ursäkta mig nu, Kalla, men det finns ingenting att gå på. Myndigheterna råder dig att lämna landet för att de inte kan skydda dig på grund av vad han kan utsätta dig för, vad han har utsatt dig för och så vidare. Sen när du väl lägger fram det här, att så här har han gjort och det här, och du har anmält allt och så vidare och allt det här, säger de, det finns ingenting att gå på. Är de dum eller? Nej, men det var det svaret jag fick. Alltså jag blir upprörd på riktigt. Du märker det. Alltså, jag blir upprörd på riktigt. För
Alltså man kanske ska se lite grann utanför ramarna också. För att det kan se jättefint ut på papper. För vissa människor är så väldigt manipulativa. Ja, han var ju det. Och väldigt duktiga på det också. Du ser ju det här det hade ju något avsnittet tidigare. Om Bella till exempel. Han är ju master på att manipulera folk. Jo, men det är den här också. Ja, men alltså förstår och då vänder de ju allt till sin fördel. Till sin fördel. Och det är ju för att de har ju där sociopat, psykopat, narcissist. Jo, det är exakt det den är. Så att vad heter det, jag minns att jag åkte hem och så tänkte jag, men ja, alltså det var ju jättetungt. För jag tänkte, jag trodde jag var beredd på det här, men jag är ju inte beredd på att umgås med någon som har gjort mig så pass illa som han har gjort. Men då fick jag ju göra det för barnens skull. Så det var ju jättetungt, det var jättejobbigt. Men hade du med dig någon? Nej, utan första besöken var ju jättejobbiga. Liksom, jag var ju tvungen att bita ihop helt enkelt. Ja, men jag kan ju förstå den där rädslan, osäkerheten i dig. Och tanken kanske på att när smäller det? Vad händer? Jo, allting kom ju tillbaka. Ja, att du sitter på och väntar på att någonting ska hända. Jo. Det är ju att utsätta en människa för psykisk misshandel. Jo, men det är ju det. Rent utav alltså, det spelar ingen roll om det är en domare, om det är vad fan det nu är för jävla myndighet som har sagt någonting. Men de har utsatt det för psykisk misshandel som hade kunnat övergå till och med till fysisk misshandel. Jo, och det, som sagt, det kändes ju jättejobbigt. Och efter kanske 3:e, 4:e gången, då var vi ute och gick en gång med barnen. Vi skulle till parken och så säger den ena bara, alltså mamma och pappa säger att vi är en familj. Okej. Och jag bara, vänta nu, va? Ja, men att vi kommer att bli en familj igen. Jag bara, nej det stämmer inte. Alltså, ni och jag är en familj. Ja. Ni och pappa är en annan familj. Ja. Och då kände jag bara att, men gud, vad har han nu börjat få för sig? Tuta i barnen. Alltså... Jo, och sen det här att alltså, börjar han få så här att det kommer bli någonting mellan oss igen. Ja. Alltså, har han som glömt bort allting han har gjort? Eller vad liksom, är han störd? Vad är problemet? Ja, men alltså det är ju så här de här människorna funkar tyvärr. Att de tror att får de fäste igen, att då ska de ha tillbaka det här. Att de tror att det kommer att bli som förr. Att du ska bara, du är bäst, jag kommer gå tillbaka till det. Man bara, fuck off. Liksom, du är dum i huvudet, jag sätter skott i huvudet på dig. Ja, precis. Nej, men alltså, förstår du hur jag menar? Ja. Alltså, det här är ju, alltså, jag blir ju helt sånt där. Så jag säger det till myndigheter som socialtjänsten, se över era rutiner. Lite grann. Så att jag kom ju hem och som tur som sagt så hade jag stöttning både min bror och min pappa. Så att då kom jag ju hem och berättade till dem och sa att men vet ni, så här känner jag. Och jag vill inte fortsätta på de här mötena. Jag ser att barnen trivs med han och de tycker att det är kul. Men det är, det är för att det är en ny grej och liksom, och han mutar ju dem med liksom, han köpte ju glass, han köpte allt de ville ha, han köpte det och det och det. Så att då var det som så här, men de tyckte det var roligt. Och då tänkte jag, men okej, går det bra för deras skull, men fortsätt träffas. Så att då sa jag till dem, hur kan vi göra? Och både min pappa och min bror sa att, nej men, han får ju komma hit. Ja. Han får komma hit och träffa barnen här. Min bror sa, jag har inga problem att han är här med barnen. Jag har basebollträn bak i dörren, det är lugnt. Nej, men ungefär alltså. Han bara, nej men alltså det finns ett kök, liksom, barnen har ju sina leksaker, de har ju allting här så att liksom, han får komma hit och vara med dem. Ja. Så jag och min pappa, vi får ju iväg. Så jag sa till honom att du får komma hem och vara med dem hemma hos oss. Så behöver ni inte ränna runt på stan eller någonting hela dagarna. Nej. Fram till typ 7-8 på kvällen som han skulle lämna igen dem till. Och vill ni gå till parken så är det nära till parken. Ja, precis. För jag vet ju att din bror har bott och sånt. Ja, så att då vad heter det, då gick han ju med på det. Så att jag åkte iväg och planerade saker med pappa då. Så var brorsan som bevakade hemma då.
Och sen skiftar de och så han och pappa skiftade så. Ibland var det pappa, ibland var det han. Ja. Tills de kände sig mogen för att liksom börja sova över hos han. Okej. För det var ju dit det var. Alltså, det var sagt att det skulle gå. Det var tanken från grund och botten. Liksom. Att det var dit det skulle sluta. De skulle komma dit torsdag och så skulle de komma hem måndag efter skolan. Så att det kom ju som dit. Men jag hittade jobb efter en månad. Mm. Så började jag söka lägenhet och så fick jag lägenhet. Så ja, på en period på typ 6 månader så hade jag jobb och lägenhet och allting. Okej, men det var ju bra jobbat det ju. Ja, så det kändes jättebra. Vara här där det är jättesvårt att få hitta lägenhet faktiskt oftast. Fast du ska ha förtur för att du har barn och beroende på situationen. Nej, men då fanns ju inte det här. De hade ju redan tagit bort det här med förtur. Men jag var ju ganska manisk. Alltså, eftersom jag var jetlagd från Chile med tiderna så vaknade jag typ 3-4 på morgonen och var så superpigg. Så då gick jag in på Luleå och så boka. Alltså allt som gick att boka. Yeah. Och allt som var så här direktbokning och allting. Så det tog inte länge innan jag fick en lägenhet. Så att egentligen är det där att men det är svårt att hitta och det är svårt att man får. Det är mer så här att hur pass engagerad du är. Sen beror det på kötiden. Har du bott inom kanske Luleå innan och sånt där? För jag vet att många får ju det ganska svårt att hitta lägenhet för att de har inte tillräckligt kötid eller det är 100 före i kön och sånt där. Ja, men du har ju då det här systemet direktbokning. Ja. Och direktbokningarna, de släpps ju 3-4 på natten. Okay. Så är du först då och tar en direktbokning, då har du jättestor chans att få den. Men liksom går du in på en direktbokning klockan 2-3 på eftermiddagen, då är det klart att det är typ 150 pers före dig. Så chansen är ju 0 på att du får det. De har ett sånt system också. Fast ja, det är ju bra. Men jag tycker så här fortfarande att det är med att förtur när det gäller familjesituationer, när barn är inblandade, de ska gå före. Jo. Är du med på hur jag menar? Jo. För separerar man, då är det ju alltid någon som flyttar. Ja, men så har det varit tidigare, men de har ju tagit bort det. De har tagit bort det, okej. Det är helt bort. För jag trodde att det fanns kvar det där med förtur. Inte ens om du har sjukdom eller liksom har du förtur. Det finns ingen förtur nu. Utan det är liksom den som får det. Och det är dåligt. Det. Alltså det är lite dåligt för att det sätter ju folk lite i skiten när det är vissa situationer. För det finns, jag vet att det finns lägenheter som de har plockat bort. Nej, de säger att de inte har det. Jo, det finns. Alltså, jag vet att det finns och jag har det. Nej, men de sa ju liksom att de inte har det. Så att jag försökte ju själv. Jag skrev ju in mig på Arbetsförmedlingen, men det gick ju inte så där jättebra. Så då, eftersom man ändå har bott här som man var liten, så kände man ju ganska mycket folk. Och min bror är ju ganska känd i hela stan. Så då han bara, men vad vill du jobba med? Det spelar ingen roll. Bara jag får något jobb. Alltså jag måste försörja mina barn. Så då ringde han och dagen efter så började jag jobba. Ja, det är ju bra. Ja, så att men då flyttade jag ju dit han bodde. Alltså till samma område. För att det skulle vara enkelt det här med lämna och hämta. Okay. För att de skulle hamna då på en skola där han bodde. För att jag skulle slippa se han. För att han skulle hämta dem då på skolan. Och sen lämna dem på skolan. Alltså avbytet skulle bli på skolan. Ja. Och inte hemma. Inte hemma, nej. Jag hade också sådär. Och det kändes skönt då. Och det var som så här, men då slipper jag se han. Alltså då behöver jag så lite med han att göra som möjligt. Så att det blev så. Ja, det funkade ju ett tag som sagt. Alltså barnen var ju nöjda och det. Och jag började se mer och mer liksom att de ville vara där. Så de kunde ju ibland ringa och men kan vi vara någon dag extra och sådär. Och då sa jag ju som att men visst, det går ju bra. Så jag började som utöka besöken själv. Okej, så är successivt. Ja, så det blev ju längre än vad det var sagt. Det visar ju bara på hur stor människa du är. Tack. Alltså, förstår du? Att du utökar själv utan att ens följa det de har sagt att det är bara måndag till, eller torsdag till måndag. Och du utökar för att du ser att barnen mår bra. Det är väldigt stort. Det är inte alla som gör det. Det ska du ha. Ja, och även,
han fick ju även så här, men lov och sånt, och frågade han ju, ja men kan jag ha dem de här dagarna? Ja men då frågade jag alltid barnen, vill ni? Ja men vi vill, ja men då får ni. Och sen kom vi ju till det här med jul och nyår. Och då sa jag ju det att ja men jag tycker schysstast är om vi tar varannan. Ja. Alltså du får en jul, jag får en jul och sådär. Och får jag julen så får du nyår. Ja. Och så sen nästa år så skiftar vi. Och födelsedagar också liksom att ja men du får göra din födelsedag så gör jag mina födelsedagar. Ja. Men jag tänker inte göra någonting ihop med dig. Nej. För att vi är inte tillsammans. Nej. Vi är bara barnens föräldrar. Men vi är inte ett par. Nej. Och hade det varit i en annan situation kanske, eller saker och ting hade sett ut på ett annat sätt, då kanske det funkar, men inte så som det är. Nej, för jag insåg ganska snabbt att jag var tvungen att hålla liksom gränser. För att om jag gav för mycket, då tog han ju som över direkt. Så att jag var ju som tvungen att visa att men här är stopp. Alltså det här är mitt. De är ju så här, att de väntar ju på lilla minst och fiska över för att klämma sig fast. De är som en jävla blodigel. Jo. De jävlarna. Ja, men så är det ju. Så att det funkade ju ett tag och det. Men då började han ju sen tycka att barnen att jag inte hade uppfostrat dem bra. Och han började klaga på uppfostran och han började klaga på att barnen är så bortskämda. Att de vill ha så mycket saker och jag har inte pengar. Jag bara, men alltså vad tror du, att jag är rik eller? Okej, vänta bara. Att du har fostrat dem fel, att du skämmer bort dem och det. Men vänta nu, vad försökte han göra från första början? Köpa deras kärlek. Det är ju att fostra någon fel. Det är att skämma bort någon på så sätt. Alltså om man ser det så. Jag tror att av det jag har sett av barnen, av dig och det, jag tror inte att du är den personen som inte bryr sig om sina barn eller fostrar dem på fel sätt. Så att det kan han, jag säger bara åt han, fuck off. Ja, så att jag sa ju som att varför tror du att jag har mer råd än dig? Alltså du jobbar inte, jag jobbar ju så här 2,5 tjänst för att liksom ge mina barn allt de vill ha. Och det är ju liksom... Du är inte en massa mjöl i näsan heller om man säger så. Nej, precis. Och det är ju liksom, jag köper ju ingenting till mig, men de får ju allt de vill ha och behöver. Men han tyckte ju som att det var fel. Men hur som helst så vart det ju sen, började barnen klaga lite grann på att pappa är inte snäll och vi vill inte gå till pappa. Pappa är alltid arg. Och då började jag försöka prata med honom att vad är det som händer? Att barnen säger så här och så här. Ja, men då börjar jag hitta på. Nej, barn hittar inte på saker. Och då tänkte jag så här, vänta nu. Alltså mina barn, jag känner dem bättre än någon annan. Och de är inte sådana som hittar på. Och jag vet ju hur du är. Så att det finns nog ganska mycket sanning i det de säger. Sen kan vi säga så här. Barn är de... Vill du veta någonting av dem? De säger precis hur som saker och ting är. De talar sanning. De är ärligast av alla. De är ärligast av alla. Oavsett om du vill eller inte. Ja. De golar ner dig. Jag skojar bara. Nej, men ungefär. Jo, alltså, nej, men så är det ju. Så är det ju. Precis så är det ju. Så vad heter det? Då började ju jag... Det var ju samma veva som jag träffade min nuvarande man. Och han ändrade ju på ganska mycket i vårat föräldraförhållande kan man säga. För att han tyckte att jag gjorde fel. För när barnen får hemifrån mig, då tog de ju med sig cyklar och de tog ju med sig konsoler och de tog ju med sig kläder. Och det var ju liksom en hel bil packad med grejer hem till han. Och sen när jag skulle hämta dem, då var det en hel bil med grejer tillbaka. Ja. Och när jag träffar min nuvarande man så säger han, men vad håller du på med? Ja. Det är ju fel. Alltså, om han ska ha barnen så måste ju han se till att ha det barnen behöver hemma hos sig. Alltså barnen ska ju fara med det de har på sig och ingenting annat. Du ska inte behöva skicka grejer. Nej, för sen är det ju så här till och med, det vill säga att han skulle betala underhåll. Det är en annan sak. Då är det ju
Han betalar ju och då ska du ju se till allt. Men ändå ska barnen ska ha sina grejer hemma, är du med? Hos han. Men då är det ju, då står det ju att man ska ju som förälder ansvara för att skicka med det barnet behöver. Men när ni har delat vårdnad, så som ni hade det, han ska ha sitt där till barnen, du ska ha ditt där till barnen. Jo. Sen om barnen vill ta med sig leksak och sånt, det är en annan sak. Men du ska inte behöva flytta hela bohagen till han och så tillbaka för att barnen ska ha grejer. Nej, och det var ju så pass att han kunde ju ringa till mig och säga att ja, men den minsta har feber. Jag bara, ja men har du tagit temp? Nej, men jag har ingen termometer. Jag bara, jaha. Men har du gett han Alvedon? Nej, men jag har ingen Alvedon. Bara, jaha, okej, men jag kommer. Och då åkte ju jag iväg och köpte grejer och så kom jag ju dit med och bara, ja men här. Så var det hela tiden. Ja. Och det var ju, för min del var det för att hålla liksom... Lite koll. Nej, för att hålla... relation. Ja, alltså relationen, för att hålla han lugn. För jag tänkte så här, ja men stretar jag emot, då blir det ju värre. Jo, men ändå alltså, du ska ju inte anpassa dig efter han. Är du med? Jo, men det tänker jag ju som inte då, utan då var det mer så här rädsla. Nej, då var det mer så här rädsla. Att ja, men om jag inte gör sakerna enkelt för han, då kommer det gå ut för barnen. Ja, det var det jag tänkte. Det är nog därför bakgrunden är ju så att du har gjort så som du har gjort. Men alltså är man funtad i huvudet som pappa, alltså förälder överlag, och bara mitt barn har feber tror jag. Ja, vi har någonting som heter jourcentralen eller vårdcentralen. Och har du ingen jävla termometer hemma, känn med handen eller något. Man känner på ett ungefär, eller så åker du och köper en termometer. Nej, men de gångerna jag sa åt honom, men åk med han till vårdcentralen, till jouren. Nej, men jag har ingen bil. Nej, du har ju bil. Buss. Du kan ju köra, du har ju bil. Kör du. Jag bara, men, du har 2 friska ben. Så när jag träffade min nuvarande man, då började han ju som få upp ögonen på mig. Att liksom, men det här är inte rätt, det här ska inte vara så här. Du är för snäll. Ja, och då börjar jag ju som sätta stopp det. Och så, sen som sagt börjar ju barnen säga allt mer att de inte ville åka till han lika mycket. Nej. För då hade ju som allting vänt då. Och då började jag som ta tillbaka det jag hade gett. Så jag började som gå tillbaka till grundavtalet. Att ja, men det är bara de här dagarna. Men då blev han ju arg över det. Så då började han ju bråka över det. Liksom att, ja men jag har ju de här dagarna. Bara, nej men alltså du har inte det. Är du dum eller? Ja. Alltså, ja, det vet vi att han är från första början. Så det behöver vi inte ens prata om om han är dum eller inte. Det vet vi. Så att jag liksom bara, ja men alltså avtalet säger ju det här. Nej men det gör den inte. Och bara, jo men det gör den. Och du vet, han var ju så inne på att han hade rätt. Så att han kunde ju gå till en advokat och starta någonting bara för att han hade rätt. Okej. Fast han inte hade det. Så då var det ju som så här, ja men jag fick ju brev och jag fick ju så här samtal. Ja men då fick vi gå det här, vad heter det? När man ska få prata hos socialen för att komma överens och bla bla bla. Familjerådgivning. Ja, typ. Familjerätten, familjerådgivning. Ja, när vi kommer dit så då lägger han all skuld på mig och hon bara, men alltså vi är inte här för att prata om er relation. Vi är här för att prata om barnen. Och det fattar han ju som inte. Och sen blev vi ju kallade igen. Och då kom han inte ens. Okej. Så då sa jag så här, men alltså, nej, nu skiter jag här. Varför ska jag liksom försöka fixa det här, inte han? Och det är han som har startat det. Så vad heter det? Ja, men jag slutade och gå och då var det ju ännu värre. För då var det ju som så här, men då går vi på rättegång. Så bara, aha. Men för vad? Alltså är han dum i huvudet? För att han inte fick träffa sina barn. Men vänta nu, det finns ju ett beslut från tinget. Svart på vitt. Det är det här som gäller. Sen det andra, du har varit snäll bara och låtit. För barnens skull. Men när han börjar bete sig, då är det ju det här som gäller. Jo. Det finns ju skrivet. Är advokaten han var till också dum eller? Nej, utan de som sagt, han var ju så pass manipulativ så att han fick ju dem på sin sida och då var det som så här.
Så att alltså det blev ju jättemycket. För sen en av pojkarna, han var ju jättesjuk. Han blev jättedålig. Alltså han ville ju inte alls gå till pappa. Han sa när vi var på semester så skulle vi komma hem och de skulle gå till sin pappa. Han sa, mamma, alltså 2 dagar innan vi skulle komma hem, att jag vill inte gå till pappa. Jag bara, är det någon som har hänt? Men jag vill inte, pappa är dum. Jag bara, okej, du behöver inte berätta, och jag kommer inte att tvinga dig. Alltså det finns ingen som kan tvinga dig att göra någonting du inte vill. Nej. Att vi finns här. Och min dåvarande man sa ju också att man kände inte tvingande, att jag och mamma stöttade dig, att du behöver inte. Mm. Och då började han ju ringa dem på sina mobiler, att jag vill du inte komma till mig, och vad då tycker du inte om mig, älskar du inte mig, och riktigt så här. Så han började må jättedåligt. Så pass att han slutade gå i skolan. Alltså, Han gick inte i skola på ett helt år. Han var hemma, han fick problem med alltså mat och grejer, och han var riktigt så här, för att de berättade saker, och när jag påpekade det till pappan så var det som så här, nej men det är inte sant. Jag kunde komma hem och säga, jag kommer ihåg en händelse, då kom de hem och så hade jag och min man köpt en massa frukt. Ja. Ja, och så kom de hem och så sa jag att, men ska ni inte äta en frukt? Nej mamma. Varför inte? Alltså ni gillar ju frukt, ni gillar äpple och banan och... Nej, men vad är det som är fel? När pappa säger att vi inte ska äta frukt för att det är för mycket socker i det, vi kommer bli tjocka. Jag bara... Ja, okej. Så jag bara, jaha. Men de äter godis hos han? Nej, det fick de inte heller. Fick de inte heller? Utan den ena utav dem, han fick, men inte den andra, för att han var lite mullig. Ingen utav dem har någonsin varit tjock, men han var lite mullig, så att han fick inte. Så att den ena fick ju till exempel till maten, vi kunde ju få dricka, medan den andra fick inte, för att, men du är för tjock, du får dricka vatten. Men alltså det där är ju psykisk mobbning, alltså misshandel. Jo, men det är ju det. Det är ju det. Och då började ju jag förstå varför de inte ville gå till han. Ja. För det var ju sådana saker hela tiden. Och bara, ja men hos mamma äter ni bara skräpmat. Och bara, nej men alltså vi gör inte. Alltså, vad tror du? Men alltså snälla någon. Det är barn vi pratar om. Barn äter godis, de äter frukt, de äter glass, de äter mat. Du kan inte neka dem att äta bara för att de är lite mulliga. Det där är ju barn... Hull, om man säger så. Ja. Det försvinner med åren. Ja, så att vad heter det vart ju jättemycket sånt där. Så han hade ju jätteproblem med maten, så du vet, han åt ju ingenting. Och så började han säga till mig, åh mamma, titta hur smal jag ser ut, titta hur jag ser ut. Och liksom, då börjar vi, som jag och min man, att det är någonting som inte stämmer här. Så då börjar vi kontakta skolkuratorn. Ja. Och han började prata med han och ta in han på samtal. Och han kopplade till en psykolog på Sunderbyn. Vi började prata med han, och den psykologen bad om ett möte med pappan. Ja. Och sa det att, ja men det här är vad som sägs att du har gjort. Och han bara, nej, men alltså hon ger ju dem bara skräpmat, och barn måste ju äta grönsaker, och barn måste ju äta nyttigt, och barn ska ju dricka vatten och inte äta massa onyttigheter. Och hon bara, men alltså, de är barn, de växer, de behöver mat, de behöver socker, de behöver frukt. Och så sen, de behöver inte äta det i mängder. Om man säger att de kanske får lite illa vid eller lägger på sig lite kilo, men det spelar ingen roll. Alltså, förstår du hur jag menar? Ja, men i det här fallet var det inte som att de var så här, alltså, viktiga, utan de var ju bara lite... Sen är ju barn, när de är lite småknubbiga eller lite ulliga, de är ju bara ännu gulligare, tycker jag. Det är bara att se på mig, jag är fortfarande ett barn. Jag ser ut som ett barn. Supergullig. Ja. Och knubbig. Nej, men alltså dit jag vill komma är liksom okej att man sätter vissa gränser, men det ska vara på ett normalt sätt och inte att du säger till ett barn, kolla vad tjock du har blivit, eller du ska inte äta det här för att du blir tjock eller för det och det och det. Alltså, nu förstår du hur jag menar? Vet du vad det värsta var? Att de berättade en dag att pappa hade sagt att om de gick ner
så skulle de få 3000 var. Så han hade satt hur många kilo de skulle gå ner var. Och lyckades de med det så skulle de få 3000 kronor av han var. Ja, alltså... Så han vägde ju dem varje gång de kom till han. Ja. Alltså jag kokar inombords. Bit ihop, José. Jo, nej men jag vet du, nej jag ska inte säga någonting så att det blir fel, men jag säger det alltså, vilken jävla idiot. Ja, så att det slutade med att det gick flera månader utan att barnen for, för att vi sa det, vi kommer inte att tvinga er att fara. Och på den tiden hade jag och min nuvarande man flyttat ihop, och han bodde ju som utanför stan, och eftersom den här muppen inte hade körkorten så kunde han inte ta sig dit ut. Nej. Så samtidigt kände sig barnen trygga där. Det var ju bra på ett sätt. Ja, så att även om han bodde kvar där så fick de ju gå kvar på den skolan för att han bodde där. Så de fick ju skoltaxi hemifrån oss dit. Så att de kände sig trygga att han kan inte komma och bara banka på dörren eller något som han gjorde när vi bodde där. Okay. Så att då får vi en dag ett brev, jag och min man, från domen. Att om inte vi följer domen som är satt så måste vi betala ett vite till honom på 75 000 kronor. Okej, alltså om ni inte följer domen, ni följer ju domen. Det är ju han som inte följer den. Det är ju han som vill vill hitta på grejer. Nej, men det var för att vi slutade skicka barnen helt och hållet. För att allt det här som jag har berättat kom fram. Och då sa vi att ni behöver inte åka någon mer. Nej, och det var ens egen vilja. Månaderna gick och barnen var ju inte där. Nej. Och de började ju må bättre. Ja. Och då var det som så här, men varför ska de dit? Ja. Men då gick han ju till en advokat och sa, jag har inte träffat mina barn på 6 månader och bla bla bla. Och då sa jag advokaten att då skickar vi det här. Då får de betala vite för att de inte följer domen. För domen säger att barnen ska vara varannan torsdag till måndag. Ja, om jag tänker lite så här. Jag tror inte egentligen att han var så brydd i barnen på så sätt. Jag tror att han var mer brydd i att förstöra och få dig att må dåligt och få dig att få dåligt samvete och så vidare och så vidare. Plus att när han fick veta att men jag kan tjäna pengar på det här. Mm. Så vart det ännu mer där, okej, jag kör hela linan ut. Är du med lite grann? För jag tror att hans största intresse var att han såg de här 75 lax och tänkte, okej. Nej, och samtidigt fram tills jag träffade min nuvarande man så trodde han ju hela tiden att det skulle bli vi. Ja. Och när jag sen träffade en ny, då var det som så här mer svart på vitt att det kommer aldrig att bli vi. Nej. Alltså jag har kommit över dig för länge sedan och jag skulle aldrig gå tillbaks till dig. Det tåget har redan gått för länge sedan. Och det förstår jag. Så jag tror att det var mest det liksom, att han kunde som inte själv fatta att hon har bytt ut mig. Alltså det kommer inte att bli så. Ja, det är ju därför han börjar på det här andra sättet. Och förstöra istället, är du med? För det är ett sätt för han att ge igen det. För han kan ju inte göra på annat sätt. Han ser att nu har han förlorat det, men jag har kvar det här som jag kan klämma mig fast vid och göra allt i sin makt för att förstöra och göra livet surt för dig, för din man och för barnen. För han bryr sig fullständigt inte egentligen i barnen, tror jag. Nej, för 5 öre. Nej. Och jag kan säga så här, du har ju dragit en vinstlott i alla fall. För jag har ju träffat din nuvarande och han är ju supertrevlig och väldigt sådär. Det jag har hört när jag har pratat med han och det är liksom, han ska ha en eloge. Ja, verkligen. Ja. Man brukar säga det, efter mycket ont så kommer alltid något väldigt, väldigt gott. Ja. Och det var det för mig faktiskt. Jag kunde inte ha hittat bättre. Och även mina barn ser det så, för att de sa från första början att det är våran pappa. Så de har alltid kallat han för pappa framför sina vänner. Utan deras riktiga pappa är liksom, nej. Finns inte. Nej. Men man ser det, han är väldigt genuin. Alltså, och det jag har sett han och surrat med han och så där, så han är väldigt
det är, för mig är oftast första intrycket av en person det jag går på. Sen finns det ju alltid, man kan ju få ett jättebra intryck av någon som ett asshole. Jo. Men så är det inte i det här fallet. Så. Nej. Du är ingen asshole i alla fall, så det är bra det. Jag minns en gång min äldste son kom till mig och sa, vi var där vi hade flyttat ihop, och så kom han till mig och sa att mamma, det var under den här perioden, att när jag blir stor så vill jag bli som min styvpappa och inte som min riktiga pappa. Alltså, vad menar du? Nej, men min riktiga pappa, han var inte snäll med dig. Men min styvpappa, han är bäst. Jag bara, jo, alltså det är ju du själv som väljer hur du vill vara. Barn är ärliga. Och vill du följa hans fotspår, gör det. Alltså, han är det bästa som finns. Och den kvinnan som hittar dig i framtiden och du är som han, alltså hon kommer vara den lyckligaste kvinnan i världen. Det är ju så, för de värderingarna vi ger till barnen och det de ser, hur du är som person, de märker ju vad som är rätt och fel. Och de tar ju efter det, oftast det som är rätt. Sen har du tyvärr vissa som tar det här lilla som är fel också från sina. Men, och jag brukar ju säga, sätter man inte in insatser och hjälp till barnen tidigt i sådana här situationer, så kan barnen bli väldigt traumatiserade. Och det blir väldigt svårt för dem alltså genom livet den här gången, för det ligger ju någonting. Det är som att det ligger en liten nål och trycker på, är du med? Och jag tror att det samtidigt är nog det som har hänt med oss alla tre. Det är ju att jag har ju varit väldigt öppen med allting. Jag har aldrig berättat för dem alltså vad som har hänt. Nej. Fram tills de var nog gamla och frågade själv. Mamma, vad är det som har hänt? Alltså, hur var pappa mot dig? Och då berättade jag. Utan spärr, utan någonting. Utan precis som det var. Så att de fick själv göra sin bild utav det. Och jag har sagt det. Alltså, undrar ni någonting? Vill ni veta någonting? Fråga. Ja. Fråga. Alltså... Och det är det jag tycker också, det är bra. Man ska vara ärlig och säga hur saker och ting ligger till. För det kan se jättebra ut på ytan. Den här personen kan spegla ut, titta vad snäll, vad duktig jag är, vad bra jag är. Men barn är inte dumma. Nej. De ser längre. Och av det du berättar och det jag hör och ser, och jag har ju sett barnen och sånt där, hur de är, så märker man att de har fått någonting, fast de har haft det svårt, någonting bra av det. Alltså i det svåra plockat ur det bästa för att ta lärdom. De har nog tagit lärdom av det här som har varit. Och jag tror att det är viktigt att prata om det, var ärlig när det är nog dags, berätta. Det här hände, det är därför jag och din pappa eller jag och din mamma inte är med varandra, för det här och det här har hänt. Lägga korten på bordet. För annars blir det ju så att barnen går och funderar, tror jag, väldigt mycket. Och det bygger ju någonting inom dem också. Och det var ju därför jag valde när de var mindre att inte säga någonting, varken bra eller dåligt. Nej. För att jag ville inte att de skulle få en dålig bild av det hela. För just där och då var det så pass färskt så att jag skulle ha i deras öron hade det blivit mycket skit mot deras pappa. För det hade varit all min aggression, all min frustration, allting hade liksom... Och det kan komma fel också. Ja, och då hade det blivit jättefel. Så därför valde jag istället att vara tyst. Fram tills de var stor nog och liksom, nu vill jag veta. Okej, nu vill du veta. Nu är du beredd att få höra. Det kommer från dem själv. Det här är vad som har hänt. Ja. Och jag förstår det, för jag har ju varit med om en liknande situation. Och jag har valt att inte säga. För jag vill inte prata skit om den personen mot mitt barn. Fast jag vet att den personen har inte gjort på så sätt. Men jag tycker att
låta dem bilda sin egen uppfattning. Precis. Och sen när de är redo så kommer frågorna. Mhm. För sanningen... De börjar bygga pusslet själv. Ja. Och det är då frågorna kommer. Ja, men jag saknar det här pusslet. Ja, men kan du svara på det här? Och är du nog öppen och ärlig och svarar, ja, men då kan de bygga färdigt sitt pussel. Ja. Och då blir det inte en grej. Nej. Utan då är det som, okej, det här har varit, jag går vidare. Ja, och det är ju det jag menar. Det är ju det som är viktigt. Man ska inte som förälder pracka på skiten på barnen och säga, men din mamma eller din pappa si och så, och de gör si och så, utan låt dem, för sanningen hinner i kappen förr eller senare. Så är det ju. Och så har det ju blivit i det här fallet. För att de, som sagt, de börjar ju själv inse allt det här. Ja, men pappa börjar säga dumma saker. Pappa börjar ljuga. Ja. De var så pass små och sa själv att men pappa bara ljuger hela tiden. Han säger att vi ska göra någonting. Han lovar oss någonting och sen håller han det inte. Nej. De var ju liksom van vid det här att om jag lovade någonting och jag sa jag lovar, alltså då var det så. Ja, men lovar man någon så håller man det. För jag kunde inte säga jag lovar och sen bara, nej men du det blev inte. Utan för mig var det så här, sa jag ordet jag lovar, då var det, alltså, det var sten att det skulle vara så. Sen kan det ju bli komplikationer på vägen, att det kanske händer någonting och då säger man, vet du, jag hade lovat dig det här, men nu är du sjuk eller han är sjuk eller jag mår inte så bra eller någonting. Men vi ska ändå göra det när vi mår lite bättre. Men det är ju det jag menar, att lovar man någonting, då håller man det. Oavsett om det är just den dagen eller dagen efter eller om 10 dagar. Du håller det. Och det var ju det, han målade ju illusioner åt dem på många sätt. Alltså många saker. Och det var ju därför de i början ville gå till han. Ja. För att han målade ju upp saker. Men vi ska göra det här, vi ska göra det där. Så de kunde komma hem och bara, mamma och pappa säger att han ska köpa ett hus. Jag bara tänkte inom mig, du ett hus, snälla någon, du jobbar inte ens. Alltså du lever på SOS, du bor i en etta. Alltså de här lottorna där borta på Ärtsjön räknas inte som hus, om jag säger så. Så jag liksom bara, ja, okej. Men jag sa aldrig bara, nej men din pappa, alltså jag tryck aldrig ner han, utan jag bara, ja men säkert, vi får väl se vad som händer liksom. Vad heter det? Kolonilotter heter de där eller det där lilla skjulet där ute på Storgatan, valstugan, det räknas inte som hus, min vän. Nej, men alltså, jag säger så här, han grävde sin egen grav. Ja, han gjorde ju det. Så att i alla fall så slutade det ju med att vi fick ju det här att vi skulle betala vite om vi inte gick med på att gå tillbaka till ordinarie. Så jag kom hem och vi pratade med barnen och så sa jag att ja men så här säger domaren. Så barnen med alltså klump i magen började ju gå till han igen. Jag sov hos han igen och då började jag som säga att ja men ni har era mobiltelefoner, för vi hade satt abonnemang för att de inte skulle köra slut på pengar, utan de skulle vara tillgängliga hela tiden och kunna ringa till oss när som helst. Så att vi hade satt abonnemang på dem. Men du, det är ju bra. Men jag tänkte så här. Vi har hållit på 1 timme nu. Vi fortsätter med ett nytt avsnitt. Okej. Fortsättning följer, eller? Ja, absolut. Jag tänkte så att vi håller oss inom 1 timme där i kring, för annars blir det för långt och folk orkar inte lyssna. Nej. Man fastnar, men nej, jag tänkte då har vi ett till avsnitt, för fortsättningen är ju, det finns ju väldigt, väldigt mycket mer. Ja, absolut. Och jag tänkte det här var ju perfekt att de valde att åka till han på grund av det med vite, på grund av att domaren har sagt så här och vi måste följa det. Och perfekt sätt att avsluta, tänkte jag, för att ta upp det på nästa avsnitt. Ja. Så att jag tackar dig alltså super mycket. Tack själv. Av hela mitt hjärta för det här. Alltså, det är som att jag åker berg- och dalbana. Du kanske har märkt det. Jag sitter och bara typ trycker i bordet. Bara nyper fast bordet och grejer. Jag blir så jävla arg. Och ja, men det är jag. För jag är så här som person. Jag gillar inte orättvisor. Och när folk blir illa behandlade, och speciellt barn. Ja.
kvinnor, äldre. Karlar, ja visst, men vi kan ta det, fast då är det inte fel nu. Jag är ingen så här, vad ska man säga, en sån här man. Jag är ingen mansgris. Jag är bara en liten gris, men jag är ingen mansgris. Så jag får tacka så hemskt mycket, så på återseende, Kalla. Fortsättning följer. Absolut. Vi ses, och glöm inte Golfängen. Exakt. Hur länge har ni öppet? Berätta lite snabbt. 11 till 21 varje dag, måndag till måndag. Måndag till måndag. Yes. Då vet ni. Och hälsar ni från Karla, då får ni ett hej. Ja. Ha det bra. Ha det så bra. På återseende, kärlek och respekt till alla. Ta hand om er. Hej. Hej.